Med en sån jävla styrka vi har här, då har vi alla möjligheter i världen att, yes, att riva alla styrkor. Hur fan, det är märkligt. Ungefär den här tiden jag sett så har jag alltid en vana att presentera fel låt. Jag tyckte jag fick till det jävligt bra där, men... Du kör inte demokratiskt. Men det är ändå som så här. Med så här många människor så kan vi lyfta demokratin kanske till något som det borde vara, eller inte? Jag fick till det ändå! Hej, det är Alexander från Green Screen och med oss har vi bandet Asta Kask. Och jag tänkte börja med att fråga vad bandmedlemmarna heter. Örni, Bonny, Micke och Dadde. Okej, hur länge har ni lirat ungefär? Ja, oj oj oj. Stonehenge. Nej men, ja vad är det? Sen, vad säger man, 79-80? Nej, det är klassiskt. 79-80. Det är bra. Okej, okay, och hur börjar ni? Börjar ni spela på ungdomsgårdar eller var det scener direkt? Eller? Ja, vi hade ju... Alltså, vår historia är ju inte tillsammans hela tiden. Micke hade ju ett annat gäng då. Och jag spelade med ett annat gäng. Men det är ju precis som du säger. Det är ju där man börjar liksom. De första konserterna var ju i princip att man bjöd in folk i replokalen i princip. Och i någon kompis farsas garage och fritidsgårdar. När kan man säga att det börjar gå bra för er och ni fick lite större spelningar och liknande? 79-80. Nej, men det var väl 81-82 när första EP:n släpptes. Ja. För Kung och Fosterland. 81-82. Mm. Okej. Okay. I vilken kroppsdel tycker ni att punken sitter? Ja, jag skulle säga magen. Nej. Hjärtat. Åh, det var fint. Det var ju. Vilken klyscha. Arslet då? Nej, jag skojar bara. Gud, nej, jävel. Nej, visst, jag håller väl med. Hjärtat symboliserar ju alltid, så att säga. Ja, du är fin. Rätt nära magen. Du och jag. Precis, att det är svårt att inte säga hjärtat. Ja, jag håller med. Vilka var ert favoritband när ni var kids, eller vad man ska säga, när ni började spela? Eller hur gamla var ni förresten när ni började spela? Ja, fan var vi... Det där är nog lite olika också. Det är nog lite olika, men 14-15 ja. Började man väl... Visst. Lira.
alltså intresserad av musik som sådant. Ja, men det är väl alla kids liksom. Och det var ju alltså innan punken kom, så att säga. Då var det ju ja, Slade, Status Quo, Deep Purple, Black Sabbath. Sweet. Det man tyckte var hårdast och mest utmärkande då var ju det som gällde. Sen kom ju punken och slog allt bara liksom, så att, självklart. Har ni gjort något någorlunda provokativt på scenen någon gång som ni har någon minne av som har varit lite kul? Jag kan ju nämna på gamla tider när bort omkring folkparker spelade. Ofta så förband och raggarband och sånt här då. Och publiken kunde bestå av en 400-500 raggar och två punkar eller någonting. Då var det jävligt kul att skaka öl eller Coca-Cola och spruta på alla raggarna och så här. Det var nog provokativt nog för dem i alla fall, för vi fick ju poliseskort från platsen oftast. Sen har vi den gamla klassiska också. Vi gjorde... Det var inte avskedsturnén, va? Nej. Ja, vi gjorde en turné i alla fall. Då hade vi en turnéaffisch då med en pin-up-brud på då. Iklädd militärhjälm, patronbälte och så höll hon en sån där, vad heter de? M16 eller sån där amerikansk gevär då liksom. Och så stod det Make Love Not War. Och vi tyckte det där var ju en kontrast liksom på något vis. Lite klischéartat, en vacker kvinna påhängd med massa vapenattiraljer. Alltså en kontrast. Och så Make Love Not War. Det där var ju en grupp människor i Örebro som valde att feltolka då. Feministkåren där då, som det var ju tidningsrubriker att vi var sexfascister och allt möjligt. Så när vi sen kom till Örebro och spelade, då var ju den här gruppen militanta feminister och där med plakat och grejer, ner med Astakask sexfascister gick med sina plakater. Då när vi spelade den här låten Sexkomplex, då presenterade jag den som så att nästa låt tillägnar vi somliga här inne som antagligen aldrig har fått i sig. Det gjorde ju inte saken bättre. Det blev ett jävla liv kan jag säga. Det tyckte jag var provokativt. Ja. Turnera med Charta 77 förra året. Det var hemskt. Har det varit den värsta tiden jag har varit på? Oj. Nej, fan. Fan, det är jag som svarar hela tiden. Ja, men det går bra. Dadde är lite tyst här. Jag var inte med då. Men hur tror du att det var då? Ja, hur tror du att det var? För jävligt. Undrar inte du? Per Granberg liksom. Jävla böld i arslet. Nej, men de är jättesnälla. Vi hade jättekul. Ja, det var toppen. Ja då. Vi gjorde bra spelningar tillsammans med Karta. Det var skoj. Och vi kan göra det igen. Vi är vänner. Ja. Trots bulden. Ja, trots att han är en liten bull, Granberg. Vilken är er personliga favoritskiva om man ser genom tiden? Utav våra menar du?
jag känner ju väldigt för Än finns det hopp. Från 84 va? Nej, 86. Är han från 86 med? Eller 85. 85 tror jag. 79-80. Ja, precis. Nej, men det är från min mitten favorit. Av 80-talet. Mm. Det är min favorit. Jag som utomstående då, som inte var med på den tiden, kan ju säga att Än finns det hopp är nog den vassaste EP:n. Du tycker som mig, du är död. Mm. Det känns som vi är överens, jag tycker samma sak. Ja. Mm. Samma här faktiskt. Det säger du bara för att vi tre andra sa det. Vågar inte säga någonting annat. Sen läste jag en definitivt 50 spännskiva att ni återförenades för att hämnas eller något liknande. Vilka var det ni skulle hämnas på? De har nog märkt det. Bland annat. Precis. Och det är inte över än. Alltså, nej. Vi är alltid ute för att hämnas egentligen. På skivbolagen eller på... Skivbolagen och ja, du vet, rock mot svinen i största allmänhet. Mm, alla har vi som, alltid stått alla för. Som förtjänar det. Ja. Det är som så här att de vi inte har något otalt med och sådär... De har kul ihop med oss, så att säga. De vi har otalt med... Jävligt jobbigt. De har haft det lite jobbigt, ja. Mm. Precis. Så det där sköter sig självt. Sen kan man ju alltid vara hänsynsfull och inte peka ut för mycket människor. Men visst finns det oplockade gåsar, som, eller oplockade gäss heter det. Mm. Som vi har plockat med nu då. Så är det ju. Jag blir trött. Hur kändes det att spela på den här konserten? Sketkul. Sketagull. Jag tänkte säga det. Jag tror att jag kan vara en elitmän. Och annars skulle gå för mig. Du var kärn i land. Vilken spelning tycker ni har varit roligast av alla spelningar? I denna svängen eller i hela världshistorien? Både och, som ni har varit på och som ni har spelat själva. Det vete fan. Alltså, den dyraste var ju Hultsfred. Ja. Nej, men de allra bästa de har vi haft på gamla Ultrahuset. Helt klart. Ja, de är ju svårslagna tycker jag. Varmast har ju varit 44. Roligast nu, vad fan var det? Ja men vad fan, det har väl haft lika kul överallt? Det är många, ja det är svårt att plocka ut det, för vi är alltid osams. Mm. Någon kan tycka att det här måste ha varit den bästa vi någonsin har gjort, det var ju skit. Mm. Då tycker någon annan, nej fy fan, jag spelar fel hela tiden. Ja. Och grejen är att vi spelar allihopa fel hela tiden, så att det är bara dumt att säga så. Ja. Det är svårt att välja någon, för att plötsligt gör man en spelning och då tycker man att fan det här var den bästa, liksom, absolut. Men någon under den här svängen som jag gärna vill lyfta fram, det var väl Uppsala? Ja, det var det. För att det var så oväntat. Då var Bonnie var sjuk, hade 40 graders feber i logen och vi kände oss lite glåmiga allihopa. Så det är en skitbra spelning. Alla hade kul faktiskt. Det kan kommit an på att Granberg, de hade ollat våra gitarrer. Ja, precis. Precis. Det kan, så det gled fint. Stage-diva ner i betonggolvet. Ja, men det var roligt. Ja, vi hade ollade gurer. Då gick det bra. Känner ni att ni kommer att hålla på ett bra tag till? Vi har inget bestämt. Vi håller på ett tag till, säger vi. Ja, vi det är lite... bra, det är ju en definitionsfråga. Vissa tycker att det är dåligt tag till. Då. Andra tycker att det är bra tag till. Vi har inte satt någon gräns för när vi ska lägga av i alla fall. Utan så länge vi tycker det här är kul så är det möjligt att vi kör vidare på det. I vilken form det nu må bli. Yes. Ni sketa gräsa kul. Det kändes när jag stod där uppe som ni verkligen gav mycket. Alltså, även fast det inte var så himla mycket folk så gav ni nästan 100% kändes det som i alla fall. Känner ni likadant att det spelar ingen roll hur många det är som står i publiken. Ni ger allt i alla fall i stort sett. Står det två pers där och har kul. Då när vi spelar, då ska man... Jag ger hjärnet för vem som helst. Ja, alltså det kvittar om det är en person. Ja, lika roligt. Nej, men alltså, så det måste man alltid göra. Det är ju, man måste ju visa respekt mot de som har betalt för att komma hit och se konserten. Sen spelar ingen roll, som Sadde säger, om det är två stycken eller 100 eller om det är 1000 stycken.
Vi har ju alltid emot oss, jag menar, vi är gamla gubbar, vi kunde vara skittråkiga, men då måste vi jobba lite hårdare istället. Alltså den dagen man inte ger något bara för att det är få i publiken, då måste man ju någonstans faktiskt inse att då tycker man ju inte egentligen att det är kul att spela längre. Det är någonting annat man är ute efter då. Mm. Och då ska man nog lägga av. Och då handlar det mer om en egotripp liksom. Ja, precis. Och det är inte det vi är ute efter. Har ni några favoritband nu på senare dagar som har börjat spela nyligen av de svenska punkbanden och sådär som ni vill lyfta fram? Roger Bob. 2.8. Ja. Ja, det är massor. Alltså. Jag är fortfarande fast i det demoträsket så jag gillar allt nytt som kommer. Jag tycker det är skitkul att spara på det. Mm. Nej, det är inget speciellt. Okej. Okay. Ja, då får vi tacka er för intervjun. Det är vi som tackar. Tack så mycket. Vill ni se mer av Sherlock kan ni gå till Rickards den 2 september, fast det är 18 års åldersgräns. Fri entré. Del 2 av Håbo-festivalen kan ni se i nästa Greenscreen-program.